Idag ska jag visa hur jag målar ett lodjur och blåmes i akvarell på ett snabbt och smidigt sätt. Och eftersom det framförs klagomål på min förra steg för stegvideo att det gick fort fram, alla hängde inte med. Tänkte jag att vi filmar den här gången och visar allt i realtid. Häng med, nu kör vi.